Välkomna alla till den här Veritas formen. Jag heter Andreas Borsbäck och jag sitter med i den arbetsgruppen som har arbetat med den här formen under hösten. För en del av er så kanske Veritas forum är någonting helt nytt, och jag ska alldeles kort nämna lite om bakgrunden till Veritas forum. Veritas forum är ett samtalstillfälle där universitetslärare, akademiker och samhällspåverkare möts i en diskussion om något aktuellt tema. Och Veritas har en över 20-årig historia. Det första forumet som hölls på Harvard i USA 1992. Och sen dess har det spridit sig till olika delar av världen. Och idag så håller vi det andra forumet här vid Åbo Akademi. Och det är studentmissionen i Åbo som är arrangör för det här forumet. Och dagens tema så är när staten går för långt. Och vi kommer att gå in i ett intressant tankeutbyte om samvete och lag och civil olydnad. Mot slutet av det här forumet så finns det också möjlighet att ställa frågor, så ni får gärna tänka på möjliga frågor redan under diskussionen. Och efter det här forumet så bjuder studentmissionen på kaffe och tilltugg här utanför auditoriet, så då finns det också möjlighet att fortsätta samtalet där. Sen hoppas jag att du har fått en utvärderingsblankett vid ingången, och den så får du väldigt gärna fylla i och returnera på vägen ut. Det här forumet så filmas också, men ni som sitter där i auditoriet så behöver inte vara oroliga. Ni kommer inte att bli filmade. Däremot så kommer ni att bli filmade. Och det är inte jag som ska introducera våra gäster och leda in oss i samtalen, utan den förmånen så har vår moderator, och han heter Mikael Lindfeldt. Så välkommen fram, Mikael. Tack. Tack väldigt så mycket, Andreas. Väldigt roligt att se er alla här. Vem är här för första gången? Och vem är här för andra gången? Vilket ombyte. Och vem har varit här tre gånger? Jag ska bara testa om ni lyssnar uppmärksamt. Det gjorde ni. Väldigt, väldigt bra. Nu ska vi lägga upp ett samtal i Veritas forums regi. Vi har ungefär 90 minuter, tänker jag mig. Panelisterna, Birgitta, Erki, om jag mig säger så, Patrik, Jan-Erik och Patrik, kommer att inleda. Så där, jag har gett dem ungefär mellan 5 och 10 minuter helt egen tid där de får säga allt vad de har på sitt hjärta utan att någon avbryter. Och inga fula miner, inga elaka blickar, utan uppmuntrande leenden, igenkännande nickningar, och just så där har jag också tänkt. Och sen efter det så börjar vi diskutera. Så när de har gjort sin introduktionsbit så försöker jag moderera en diskussion mellan dem. Vi håller på en tid, försöker se om jag snappar upp era tankar, intryck, sådär, kanaliserar det till dem, får dem att samtala. Och efter det, som Andreas sa, så finns det då utrymme för er att ta fram era brännande frågor. Det som ni aldrig har vågat fråga mamma ska ni fråga nu. Ungefär så är upplägget, och sen som sagt kaffe efteråt. I panelen idag, Birgitta Wahlberg, doktor i offentlig rätt, har diskuterat på en avhandling om djurrätt och djurens rättigheter, och är chefredaktör för en tidskrift som heter Global Journal of Animal Law. Men framförallt är Birgitta en duktig offentligrättskännare, ska vi säga så. Lät det bra? Toppen.
toppen. Hon är född i Åbo, bor i Åbo. Älskar Åbo. Det var lite väsa, men lite starkare tankar får man ha. Hon är alltså så, gott, så nära jurist man kan bli i Åbo Akademi. Jan-Erik Anderin, Erki i folkmun, är ledarskribent på Borgobladet. Han har varit med i KSF Media, alltså den här stora mastodontorganisationen bakom massa finlandssvenska tidningar. Det är han som är den hemliga rösten i alla ledarskribenters kommentarer i hela Svenskfinland, åtminstone förr. Erki var också med och startade Vänsterförbundet 1990 och har varit riksdagskandidat för Vänsterförbundet. Men också chefredaktör för Ny Tid och Borgobladet 2004-2007, men nu som sagt ledarskribent i Borgobladet. Politiers expert, samhällskunnare och Borgobo. Han älskar sitt Borgo. Och Patrik Hagman, teologidoktor, hemma från Österbotten, bosatt i Pargas, snart docent i systematisk teologi. Och i det här sammanhanget kanske mest känd då för en bok som han skrev för några år sedan, vad blir det, 4-5 år sedan, som heter Om kristet motstånd. En slags teologisk uppgörelse med mainstream-tänkande och hur man kan tänka annorlunda. Vad tycker ni om panelisterna? Yeah! Laura är den enda som jag hjälpte spontan. Jag är lite spel. Laura, en gång till. Bra, Sofia. Vi måste få igång den här klubben här. När jag såg rubriken När staten går för långt, så undrar jag förstås när vatten är på väg. Hur långt kan man gå? Men det spännande att se vad panelisterna nu kommer att lägga fram kring det här. Det kommer att handla om civil olydnad, om synen på statens sätt att definiera oss som människor, som medborgare. Det handlar om samhällsfrågor. Om jag förstår rätt så det här temat har kommit fram från det stora sommarlejonedebatten kring Päivi Räsänens uttalande om att ibland måste man lyda någonting annat mer än statens lagar och den diskussion som följde på det. Vad är det att idka civil olydnad? Hur förstår vi gränserna för våra rättigheter i förhållande till staten? Jag tror att det blir väldigt, väldigt spännande. Nu skulle jag behöva lite hjälp. Vem ska börja idag? Otto, vem ska börja? Patrik. Okej, Patrik får börja. Okej. Det är väldigt roligt att vara här, så jag tackar för inbjudan att börja med. Jag tänkte börja fundera lite kring rubriken När staten går för långt. För rubriken i sig förutsätter en syn på staten, nämligen att staten har en av naturen given plats och en given utsträckning. Men att det också finns ett område där staten inte bör vara, vilket jag antar är människornas privatliv. Och som jag förstår civil olydnad så handlar det om att just ifrågasätta den här idén om staten som någonting naturligt givet. Begreppet civil olydnad går väl tillbaka till en essä av Thoreau, vilken kultural och Henry David Thoreau, en amerikansk författare. Så skrev en essä som fick titta civil olydnad. Och det han gör där är i princip att säga att jag vill inte att det ska finnas någon stat. Jag behöver ingen stat. Men så länge vi har en stat så måste vi förhålla oss till den på något sätt. Och när jag tycker att staten gör sånt som inte han själv kan känna sig delaktig i, som till exempel att föra krig, så gör han vad han kan, nämligen att inte betala skatter. Och det var det som grunden till det som i modern tid brukar kallas civil olydnad. Men rötterna på det här sättet att tänka är förstås mycket, mycket längre. Och om man tittar på den här essén lite mer noggrant så är det ganska tydligt att han kopplar in sig i en teologisk tradition
se on professor Scottin valkati Jeesus Kristus. Tuntuu, että kontroversiaalit postaajat, diskussioner civil linnar, i någon mening gå tillbaka till Kristus. Men den teolog som jag skulle lyfta fram speciellt, inte Jesus utan Paulus, som den första som så att säga reflekterar kring något som vi skulle kunna kalla civil olydnad. Vilket kanske låter förvånande för er, för som folk vet om Paulus är ju att han säger att man ska underordna sig i staten. Men du måste komma ihåg att när Paulus säger det här i Romarbrevet 13, så det är självklart för honom att staten är ond. Staten förföljer honom och de andra kristna. Och jag kommer åtminstone att börja göra det så småningom, för att jag tror att det är breven jag skriver. Så att staten är en ond makt som styr över den. Och han ger instruktioner hur ska vi förhålla oss till den här onda makten. Och så att säga, utgångsläget är, ska vi göra revolution? Att vi tror på en annorlunda värld, ett annorlunda sätt att vara tillsammans som kristna. Och staten här är annorlunda. Vi är inte ens, borde vi försöka kullkasta staten med våld. Och då säger Paulus, nej, vi ska underordna staten. Och ett väldigt bra sätt att fånga in vad Paulus försöker säga är en distinktion som jag lånar från John Howard Yoder, modern teologisk etiker, som skiljer mellan lydnad och underkastelse. Han säger att som kristna så ska vi underkasta oss staten, men inte lyda den. Det betyder helt enkelt i praktiken att när staten gör sånt som inte går i enlighet med vad kristna människor tror på, till exempel hur man håller sig till flyktingar eller något liknande, eller krigföring, så ska kristna inte göra det som staten säger att vi ska göra. Men vi ska också vara beredda att ta straffet som staten ger. Så att sitta i fängelse till exempel, när man betalar det, eller vad det blir. Om man kan betala det, det kan vara tveksamma. Så jag skulle säga att där finns så att säga roten till tanken på civil olydnad. Så på det sättet är det ett ganska bra begrepp för att beskriva den liksom, så att säga, tidiga urkristna synen på hur ska kristna förhålla sig till samhället. Ett samhälle som då är så att säga negativt inställd till den kristna kyrkan. Sen är det ju saker komplicerade som ni vet i historien när kyrkan så småningom blir maktfaktor och får ett väldigt nära förhållande med makten. Och då måste man försöka tolka om de här sakerna, om man börjar se det som att vi har en indelning i sfären och så vidare. Men det här är ett främmande sätt att tänka för Paulus och den tidiga kyrkan. Och det tydligaste exemplet på hur det här tar sig uttryck är förstås i martyrernas agerande. Jag menar, ur vårt perspektiv verkar det som att de här människorna som blev martyrer i första århundraden av den kristna kyrkans historia, att det var en sån petitess som det handlade om, nämligen att offra några rökelsekor inför kejsarens skyddsande som de kristna inte trodde att existera. Alltså, hur kan det vara någonting att fråga en mindre dö för? Men det som var väldigt klart för de tidiga kristna, det är väldigt tydligt i det texta som vi har från den här tiden, är att de tidiga kristna visste att om de gick med på det här, att göra den här handlingen, så handlade det om att de godkände hela det anspråk som det romerska imperiet hade. På att kunna så att säga definiera verkligheten, säga som den här är verkligheten. Om de gick med på att offra de här rökelsekorna, så betydde det att vi erkänner att det romerska riket har rätt i de här frågorna. Och därför kunde man inte göra det. Och då gjorde man hellre så att säga, eller bli att göra det, och tog straffet, vilket var döden. Så det ska jag säga är den ursprungliga formen av civil olydnad. Vi kan försöka titta exempel tidigare i historien från något som liknar. Men jag ska säga att det är liksom det här rotagerande. Så på det sättet är en civil olydnad en väldigt tydligt en kristen tradition. Sen händer det saker som ni vet att kyrkan och staten förs samman. Och sen är det nog först, ska jag säga, på allvar i anabaptismen, den radikala reformationen. Där det här begreppet så att säga igen kommer till liv, där igen människor hellre dör än ger avkall på sin övertygelse. Och det är just de här sakerna som Thoreau har anslutat sig till när han försöker beskriva hur ska man förhålla sig till den moderna staten. Så det finns en sån här tydlig teologisk tradition i civil olydnad. Och så att säga, vi kan tolka hur kristna ska förhålla sig till staten på andra sätt, om man har gjort det på andra sätt. Men jag ska säga att det här är den första tolkningen av hur kristna ska förhålla sig till staten. Och sen kan man då bedöma huruvida vår stat
liknar romerskriteriet som de vet inte. Det är kanske något som vi kan fundera med, men jag tror att det är mig så här. Tack. Det var Patricks heliga tid. Chansi, vem ska vi ta näst? Rätt. Allt annat hade varit helt fel. Tack. God kväll. Det är enligt att säga att många är här. Jag ska göra mitt bästa för att delta i den här diskussionen, även om mitt forskningstema eller mitt forskningsobjekt är någonting helt annat än egentligen civil olydnad. Det var jätteintressant att få den här bakgrunden till civil olydnad, så du gjorde ett gott val med att här Patrik inledde. Du talar om statens sfär och därmed också enskilda individers rättigheter. Som vi vet så djur har inte någon juridisk ställning i vårt rättssystem, utan det är objekt för ett visst i lagen givet skydd. Det som jag på tillfället håller på med är att jag forskar vad den här djurens rättsliga position eller ställning i vårt rättssystem, vad det betyder, och också lite internationellt vad det innebär. Det finns i huvudsak tre synsätt, och jag går kort igenom, berättar kort om dem så att jag kan komma till den här civila olydnaden som vi alla har till exempel förra veckan fått bevis på genom de här bilderna som igen publicerades från de här produktionsgårdarna. Den gällande djurskyddslagstiftningen och det vanligaste synsättet på djurens ställning är det som vi kallar för djurskyddssynvinkeln eller välbefinnande synvinkeln. Det bygger på det att djuren är ett objekt, det är någons egendom och de är jämförbara med ting. Och det är den lagstiftningen som vi har gällande idag. Vi har aldrig någonsin i människans historia haft så mycket lagstiftning gällande djur som vi har idag. Samtidigt som vi använder mer och slaktar mer djur än någonsin tidigare i människans historia. Så det finns någon sorts obalans i den ekvationen. På grund av den här obalansen så har de vissa rättsvetare och filosofer sen nästan, jag vill säga tidernas begynnelse, har sagt att det räcker inte med att man ser på djuren som ett objekt, utan de har ett eget värde som är oberoende av det värde det djuren har som för människan. Och att lagstiftningen då borde bygga det på det, och att staten borde säkerställa att det värde, det egen värde beaktas och respekteras. Till exempel djurskyddslagstiftningen i Norge, den gällande djurskyddslagstiftningen i Norge är baserad på ett sådant här egenvärde som nog inte sen materialiseras i de enskilda bestämmelserna i lagen, men det är utgångspunkten för lagstiftningen. Sen en annan kanske ännu ytterlighet till, om vi tänker att välbefinnande lagstiftningen är här och det här egenvärde tanken någonstans mitten, och så här på andra ändan så att säga, så är de som förespråkar rättigheter för djur och som anser då att djur borde ha ett sånt här juridiskt, eller djur borde ses som juridiska rättsliga personer som borde ha vissa grundrättigheter, och att människan inte då har några rättigheter att använda djur så som vi gör idag. Inom den här rättighetstanken så finns det också ytterligheter, alltså det finns de som säger att det behövs vissa grundrättigheter som är anbundna till djurets behov, och sen finns det de som säger att djuren behöver endast en rättighet, och det är det att de inte blir behandlade som människans egendom. Så att det är inte liksom, när man talar om djurrättigheter så är det inte en rak linje eller en rak tanke, utan det varierar. Okej, vad har det här för betydelse för civil olydnad? Som vi vet, mer och mer i samhället
ju mer vi börjar veta om, och då talar jag specifikt om traduktionsstyr, för det är mitt huvudsakliga målobjekt i min forskning. Mer och mer, ju mer människorna börjar veta om i vilka förhållanden traduktionsstyrerna hålls, börjar man så småningom inse att den här ekvationen som jag nämnde tidigare, det fungerar inte, och det är fel. Det är moraliskt fel. Och att den här lagstiftningen då borde stå för det. I den här civila olydnaden som vi alla har säkert blivit på något sätt berörda av, eller i alla fall sett eller hört av, så går det ofta lätt stick i stäv, det att man blandar ihop det som är lagligt och det som är olagligt. Så till exempel skadade djur på djurhållningsenheterna, så fokuseras diskussionen om det som är olagligt, utan att man inser den här skillnaden. Men det mesta av det som de som utför den här civila olydnaden vill hämta fram är det att den här lagliga, alltså den som staten står för, den reglering som staten och riksdagen står för, den är fel. Och att den hela den här inkörsporten till djurskyddslagstiftningen är fel, som föder den här civila olydnaden. Okej, för att vara ärlig ikväll så måste jag berätta att det i en sån här sak som på alla sätt, eller som berör oss alla på sätt eller annat, i och med att vi använder djur till som livsmedel, så vill jag berätta var jag själv står då i den här helhetsbilden. Jag är inte en aktivist. Jag är forskare. Jag förhåller mig mer och mer kritisk till, så att säga, djurskyddslagstiftningen, till den här välbefinnande lagstiftningen som vi har idag. Jag börjar mer och mer röra mig dit mot rättighetstankegångarna i min egen, i mitt eget ställningstagande. Men som sagt, jag är ingen aktivist. Jag är inte heller förespråkare för civil olydnad. Jag skulle inte kunna tänka mig att själv ränga mig in på en djurgård på natten för att ta bilder, eller på annat sätt demonstrera för den här saken, annat än genom det att jag talar om det när man frågar mig om det, och genom min forskning. Jag skulle önska, som säkert alla, att vårt samhälle skulle vara uppbyggt så att det inte skulle vara påtvunget med civil olydnad. Men jag kan fullständigt förstå den civila olydnaden när det kommer till lidande av levande, kännande varelser. Toppen. Liisa, vem ska vi välja sen? Rätt igen. Erkki, vad har du kvar? Patrik har behandlat världshistorien och Birgitta djurens levande, va? Jag ska berätta vad som händer i praktik. Okej. Okay. Hur är det att vara aktivist bland djur och människor? Varsågod. Ja, tack. Det är roligt att vara här. Jag har inte ägnat mig åt akademisk verksamhet på väldigt många år. Jag tror att jag inte har varit i den här salen sedan Pape Väyrynen diskuterade doktor här, så att jag var civiltjänstgörare vid Åbo Akademi, så att jag var där som Leif Björkman sitter nu. Dina unga frågor, vem Pape Väyrynen? Pape Väyrynen är en profil som uppträdde just efter att Finland hade blivit självständigt. Jag jobbar alltså som journalist, och det är min uppgift i vardagen att ta ställning till vad vi ska göra och hur vi ska hantera det när någon väljer att vara civilt olydig, eller när någon väljer att ta till den här formen av protest. Däremellan så det sker väldigt sällan, och vi satt just och funderat när vi skulle ha haft en riktig demonstration eller något sånt här anslag i Borgå senast. Och det finns en pälsfarm där jag tror att någon var Elsa på för ungefär 10 år sedan. Sen har vi haft en demonstration nog, så där när jag kom, som jag kommer ihåg, mot att ett franskt företag var att marschera 2 månader i terrängen och staka ut var man skulle kunna gräva ut uran ur marken på ett område som var 770 kvadratkilometer stort och täckte 2-3 kommuner. Så då blev det en viss sån här
förstånd där, så att det här kanske vi inte vill ha här. Och en del sådana anslag mot de här fransosernas bilar och sprayades eller någonting på dem, eller någon sånt. Mitt jobb som journalist är att förmedla information, förmedla åsikter, förmedla framförallt insändare. Och där människor liksom håller den här tankegången levande, och jag tror att Birgittas tidskrift citeras rätt så ofta av en sån här, vad ska vi säga, standardinsändarskribent som heter Christer. Han bor i Isnäs och samlar på gamla motorcyklar. Han är övertygad vänsterpolitiker, arbetslös sågarbetare och en mycket aktiv när det gäller djurskydd, och skriver väldigt långa och väldigt välformulerade insändare som handlar om hur djur transporteras i långtradare genom Europa och det här vansinnet, det här. Och han är då en av dem som skriver insändare. Den andra som jag gärna berättar om är Tytti som bor i Söderkulla. Hon är också en sån som är så engagerad för sin sak att jag tror att hon är som helst gå ut och också kunna göra någonting som kan betecknas som civil olydnad. Det som hon varnar för är mobilstrålningen. Och vanligt är att mobiltelefonerna finns överallt och att det småningom förutsätts till och med barns kommande och gående i det här samhället vinstiga mobiltelefoner. Åldringar ska få pekplattor så att de kan trycka på olika symboler när de är hungriga eller vill ha kontakt med anhöriga. Och det här varnar Tytti för gång på gång, och vi publicerar säkert 10 insändare av henne varje år. Men nu är det så här att som det finns ett talesätt att en fluga gör inte en sommar, så är det också så på något sätt i media och i offentligheten att en insändarskribent gör ingen kampanj eller gör ingen egentlig civil olydnad. Och jag många gånger reflekterar över det här att väldigt mycket av det som blir liksom en våg av civil olydnad, så är vi på något sätt med och utformar. Och tyvärr så är det så här att jag tror att på tidningarnas reaktioner, på mediernas reaktioner, så har vi blivit mer kritiska till civil olydnad. Jag tror att till exempel de här reflickorna som var de första som började göra attacker mot pälsfarmen för 20 år sedan hade mycket sympati på reaktionerna. Men idag så anser man nog i huvudsak att det är människor som kanske har ett rätt motiv, men att de skadar andras utkomst och de skadar andras egendom. Och de skadar deras företagsverksamhet, vilket också blir en sak som medierna tar allt mer liksom på allvar, att vi får inte göra sådana saker som skadar en annan människas utkomst. Och det är ganska intressant att det här står ofta ändå mot ett sådant här, vad som är rätt och fel. Jag säger gärna några ord. Ja, det som jag vill säga så är att de här två insändarskribenterna som jag till och med har sagt att ni skriver så bra att ni kan få en stående kolumn eller stående spalt, men det tycker de att det vill de inte göra, för då ställer de sig liksom på den motståndarnas sida. Så de vill liksom förbli den här positionen. Och jag tror att mycket av det här med civilolorna, det kräver liksom en rörelse, det kräver att man kommer ut på något sätt på de sociala medierna och att man blir legitimerad liksom på det sättet att man också har fått lite omskriven av en riktig deal. Det här resandebråket som var i somras vill jag gärna också säga någonting om. Det skedde i juli, och i media så sker det allt möjligt spännande. Det bästa som kan hända är ett riktigt rejält svårt mord i juli, för då har tidningarna någonting att skriva om hela månaden. Men nu kom det här med resandet om, som egentligen var en historia som vi säkert känner till. Hon håller ett tal på en närmast sluten missionsfest, och en lokal reporter är där från Kankaanpään seutu, som ni säkert alla läser. Men hur det var så fångar det medierna av det här och blåser upp det här. Och det tillåts blåsa upp till enorma proportioner. Och det var hon har sagt, så hon egentligen har sagt att vad är det Paulus så att de två apostlar i alla fall som beslöt sig att utan myndigheten att stillstånd så skulle gå ut på gatan och prata om Jesus. Och så här måste man göra ibland så här päiväräsen. Och det var liksom, det var biffen, och så vet ni vad det blev sen. Att hon ställde sig upp över Finlands lag och bibbade av det ena och det andra. Och jag reflekterar då över det här att det som är accepterat i samhället, det är ungefär som när man spänner en presenning över något problematiskt
område i sin näromgivning. Att man drar liksom det här som är civilt och det som är samhällets liksom grundbit åt olika håll så att det ska täcka det som man själv vill. Några månader senare satt Paavo Arhinmäki, en annan minister, och med ett plakat till förmån för HBT-rörelsen i Moskva, och det tror jag att var egentligen i kulisserna en mycket diplomatiskt sett en mycket mer komplicerad sak att en minister sitter i ett annat land och protesterar mot det landets regering. Men jag kan också tänka mig en massa andra ministrar som nog kan sitta i regeringen och tycka att civil olydnad är okej, för det visar på den riktning man vill utveckla samhället. Jag kan bra tänka mig att Lauri Ihalainen som gammal fackboss och arbetskraftsminister när någon marscherar ut från en arbetsplats för att man är så förbannad på hur det går till där, att han tycker att det här är en olaglig handling men det för samhället åt rätt håll. På samma sätt kan jag föreställa mig att gröna ministrar ser väl på miljöupptag från Greenpeace och andra som vi har sett, eller att en populistisk minister till exempel tycker att det är okej att lämna vissa skatter obetalda för de är så orättfärdiga eller så jobbiga i största allmänhet. Nu tycker jag att staten som vi talar om här, det är svårt att säga att den går för långt när vi samtidigt håller på och ser att staten går tillbaka och att vi väldigt mycket av vårt samhälle styrs av marknaden och att samhället styrs av ekonomiska krafter där statens roll blir mindre. Och jag tror, om vi ska lite fundera på civilolydnad, så tror jag närmast att det att stå upp mot den här ekonomismen som jag gärna använder som ett uttryck som där man sätter inte bara ett värde på allt utan också en ekonomisk finansieringspotential på allt som sker i samhället. Och det är det här som jag tror att framöver, och där ser man också att finansvärlden och den ekonomiska världen går in i partiet så att säga med staten och börjar gå in i varandra, kanske lite lika som i kyrkohistorien ser och kristendomen och staten liksom. Och där tror jag att det kommer att se ganska mycket ekonomisk olydnad. Det, om jag skulle gå och sätta in lite pengar som jag hade fått av mina föräldrar på en bank, och det gick ju inte, gick dit och tänkte att jag sätter säkert in genom det där hålet där i den här luckan och så tar det 2 minuter och så här inne på kontot. Men jag fick en tid riktigt, jag skulle komma till någon slags ekonomisk själavård med människor där. Kungtjejsen just hade blivit färdig från Hanken som satt och funderade på vilket sätt vi ska använda mina pengar så att de liksom kommer med in i det här spelet. Och jag tyckte att, och så frågade hon sen ändå, tittade mig djupt i ögonen och frågade om jag är en konservativ eller om jag är en aggressiv sparare. Och så hade jag tänkt för mig själv att jag nu suttit här en halvtimme att jag börjar nog snart bli aggressiv. Men så här går det liksom till att vi också sugs in och samhället definieras om. Och det som var civilolydnad för 20 år sedan är inte samma idag. Det som var civilolydnad för 100 år sedan är inte samma som det är idag. Det finns andra saker vi kan komma in på som gäller kristet motståndet. Alltså många av er har den här kristna referensplanen liksom också jag. Så tror jag nog att det kommer att kyrkorna och församlingarna också kan komma att som helheter i framtiden blir som ett slags motståndsceller och på vilket sätt samhället ingriper i vår verksamhet då som återstår att säga. Nu ser jag ögonen att Mikael inte att stå. Han blir snart aggressiv här också. Det är väldigt bra, väldigt spännande ingredienser för ett samtal, och även om på ytan kan ni känna sig att ni går åt lite väldigt olika håll, men ni är slagfärdiga och jag tror att det här blir kiva. Så andra momenten blir nu att nu får ni börja så att säga själv ta initiativ till att kommentera varann, ta upp en tråd och vi ser vart den leder. Jag tror det är slutet av en annan tråd. Så nu tänker jag inte ge ord utan ni får själv liksom fiska efter det. Vem vill börja var? Birgitta, om vad? Jag skulle vilja det är egentligen till dig som jag skulle vilja ställa en fråga. Och till dig är vem för att? Erki. För att, vad beror det på att media
finns i min ordning. Jag vet inte, vi har ju en generation som bygger upp medier i det här landet som alltså kommer den här. Det var väldigt många av dem som engagerade sig i studentrevolutionen liksom och vänstervågen på 60-talet. Och sen parkerade sig i framförallt på Finlands Radio och också på medierna i allmänhet. Jag tror att om man gör en sån här grundpolitisk kartläggning så tror jag fortfarande att man hamnar liksom i det här rödgröna perspektivet. Men det är alltså på väg ut. Jag tror att, och sen kanske också att det är det ena jag vill säga, att en generation håller på att gå i pension och det kommer liksom nya människor som arbetar inom media. Och sen också har det förändrats ganska mycket den här synen på medias ansvar och att, som jag också nämnde, att man skadar en annan människas liksom utkomst och verksamhet när man gör en red. Jag tycker att det här djurrederna är ju egentligen inte civilolika, utan det är ju då ska man göra någonting mot staten. I det här fallet så gör man det mot en enskild företagare. Du är plågare. Vad säger du, Birgit? Blir du ledsen när du hör att det här civila olydnad inte är civil olydnad och för det andra liksom inte berör media längre? Det som jag är lite häpen över här, att media skulle förhålla sig då, jag har inte liksom uppfattat det, att media skulle hålla sig så här liksom negativt till det, eller försiktigt kanske, för att om jag då ser på mitt eget forskningsområde så är det ju det som är effektivt, att de ändringarna som har gjorts. Nu pågår det ju en reform för djurskyddslagstiftningen i sin helhet. Och de ändringarna som har under de senaste åren så blivit inskrivna i lagstiftningen, så har man ju baserat det just på de här bilderna. Så att det har varit mycket mer effektivt än lobbyverksamhet eller vetenskapliga rön. Så att, ja. Och i och med att de här som har då gjort den här civil, som har olytt, så att säga, så det är ju nog, i och med att det är den där lagliga verksamheten de har lyft fram, så är det ju just mot staten som staten har varit målet för. Så att, men att jag blev så helt när du sa det, att media inte skulle vara positivt inställd till det. För jag tycker att det här sista i 45 minuter så där var ju media med. De gick inte in på vården, men de var med. Hör ni mig alls? Det här hörs det som att jag skulle flytta mig hit. Jag tror att vi... Medierna har idag, tycker jag, den här benägenheten att inte riktigt tänka själva. Att sen när det liksom blir tillräckligt många människor som engagerar sig, sorgligt att säga att liksom Mahatma Gandhi-skåren har en chans. Att på något sätt så har vi mindre den här benägenheten att liksom tänka igenom att ja, det här är ju faktiskt rätt, och sen gå med och på något sätt ta ställning för det och stödja det. Sen en sån här helt civil sak, Birgitta, så jag ska fråga av dig som liksom handlar om det här att vara en normal människa, så du säger att du skulle inte gå ut och vara civilt olydig. Det här är trenden, men varför skulle du inte göra det? Dels så är jag feg att göra det. Jag är säker på att jag skulle klampa bort det hela på något sätt. Dessutom så vissa saker som inom det här området som görs, så kan jag inte underteckna från djurens synvinkel, till exempel de här pälsdjuren, så att man släpper ut pälsdjur, så jag kan inte se det motiverat från djurens synvinkel, naturens synvinkel eller från företagarens synvinkel. Så att jag ser ingen mening i mycket av den här civila olydnaden. Och sen anser jag att vi har alla våra uppgifter. Jag skulle vara dålig på att vara civilt olycklig. Eller hur säger man?
jag är helt olydig. Jag ska vara dålig på det. Men jag tror att jag har mer att ge inom forsknings, inom det vetenskapliga kontexten. Så har jag mer att ge. Jag är mer trovärdig på det området. Är det frustrerande om det som du säger att, att varken lobbyverksamhet eller forskning för vidare med den, de här redarna gör det? Inom den offentliga rätten så är jag den enda forskaren i Finland vad jag vet om. Och inom privaträtten så har vi ett par avhandlingar på magisternivå som berör då djurrätten. På världen är det mer och mer på kommande att man vetenskapligt lyfter fram de här sakerna. Man måste alltid börja någonstans. Så att jag har en stark tro på det att det, för mig, det här är kanske väldigt naivt. Men jag tänker så, jag ska stiga upp varje morgon och kunna se mig själv i ansiktet. Och leva med mig själv och mina egna beslut och mina egna handlingar. Och jag gör det bästa varenda en dag för att jobba. Att också andra levande, kännande varelser ska ha det bättre i den här världen vi delar. Och det måste vara direkt. Jag måste ha det som en sån här ledstjärna. Annars skulle jag bli väldigt frustrerad och kanske ärlig. Men jag blir inte idag. Jag kan bli häpen men, och ledsen. Men jag blir inte frustrerad. Patrik, hur vet du? Hur berör det dig? Som en del av mycket många andra stora frågor. Och jag skulle på sätt vilja försöka flytta fokus lite. Kanske. För att nästan alltid när man diskuterar civil olydnad så diskuterar man det i termer av enskilda handlingar, enskilda protesthandlingar eller enskilda aktioner. Men jag tror att det är en mycket viktigare fråga och det tror jag faktiskt att de som sysslar med civil olydnad också ska bejaka. Är att civil olydnad handlar inte om de här enskilda aktioner som syns i media primärt, utan det handlar om ett sätt att leva sitt liv som helhet. Och då kommer vi in på tycker jag, den som är centrala frågan här, nämligen om vi ska se på civil olydnad som mål eller medel. För något som är utmärkande för hur vårt samhällssystem fungerar, det är att man vill så att säga neutralisera olika former av protester innan man inkluderar dem in i systemet. Så att en gång i tiden var demonstrationer samhällsomstörtande, sen är det lagligt rätt att demonstrera och det är ingenting att påverka så att folk demonstrerar det på det här sättet. Och lite samma sak diskuterar man kring civil olydnad, att det finns en diskussion under senaste decennierna liksom inom politiken, kanske mer i Sverige än här, huruvida civil olydnad är bra för demokratin eller inte. Och ur ett perspektiv är det absurt för de som sysslar med civil olydnad vill inte ha en demokrati som vi har. Det är den man vill komma åt. Alltså hela det systemet som vi kallar demokrati så här slarvigt. Så som de här samma människor skulle kalla för äkta demokrati. Så att min poäng är att civilunder kan handla mycket mer om att försöka så att säga tänka i effektivitetstänkande. Om jag gör det här är det bästa sättet att försöka påverka någonting och ändra någonting. Det behöver inte användas de tankeramarna. Det kan handla just mycket mer om man säger att okej, vi lever i en värld som förtrycker djur, fattiga människor i tredje världen, kvinnor, personer med annorlunda sexuell läggning och så vidare. Vi har ett system som är liksom ruttet, orättfärdigt, vad vi vill kalla det. Och jag lever mitt i det här systemet. Hur ska jag göra det? Och då är det för många människor, det som vi brukar kalla civil olydnad, ett sätt att existera i det här systemet utan att känna att man går under av liksom moralisk nedsmutsning. Att här sitter jag delaktigt i alla möjliga människors liv. Så det är den insikten som leder till att när man säkert inte håller på. Och så föds liksom ett engagemang som tar sig uttryck i vissa former där civil olydnad. Alltså jag menar om man tycker att djuren behandlas fel så är det första steget att sluta äta djur förstås. Då har man gjort någonting. Det är inte olagligt på något vis, så det är inte civil olydnad i den meningen. Men det är del av samma livsstil där folk i vissa situationer börjar känna att nej, vi kan inte acceptera. Det räcker inte att inte jag använder pälsar. Vi måste försöka stoppa pälsnäringen som sådan. Men liksom, det är inte liksom en aktion som är det primära, utan det är det här engagemanget för djur som helhet. Så där tycker jag det är viktigt att inte reducera diskussionen till att den handlar om de här aktionerna. Och börja fundera på, är det effektivt eller inte? Fungerar det eller inte? Borde vi ha det eller inte? Och så där. Utan snarare komma åt sätt att fundera,
hur ska vi leva i det system vi lever i, och borde vi försöka leva på ett annat sätt, alltså, så att jag lyssnar på de röster som pekar på de problem som finns i det system vi har. Det där lite mina tankar in på det att i samband med civil olydnad så kan det vara gott när du tog det ner på det här individnivå att förstå ändringens olika nivåer. Basic nivån är självfallet det personliga nivån, det som händer här inne och som leder till vissa handlingar. Vilken ändring det än är frågan om, så är det alltid förenat med makt. Och det som händer här inne och vad jag gör, så har jag ju fullständig makt över. Och det är väldigt snabbt. Det kanske inte ändrar så mycket ute där, men i alla fall jag har makt över det. Följande nivå av ändring är i den närmaste kretsen. Familjen, vänner, kanske i den här salen, arbetsvänner. Men makten att ändra minskar. Jag kan sitta här och tala 2 timmar. Jag kan önska att någon av er, att det händer något som får henne att tänka annorlunda och kanske ändra ett beteende gällande djur eller användningen av djur. Men jag har ingen makt över det. Det är ni som har makten. Följande nivå av makt är out there. EU, staten, riksdagen, politikerna, någonstans långt borta och som vi inte har egentligen ingen makt över. Vi kan ha en påverkningsmöjlighet genom det som vi kallar demokrati, men den är långsam, vi har ingen makt över det, och vanligtvis så är det konsensus som inte kanske leder till det slutresultatet vi skulle önska. Så alltså, var ska vi då fokusera? Var finns makten? Här och där. Men när det inte räcker, om man är enskild individ som du talar om, det räcker inte att vara enskild individ, utan man måste hitta de som tänker på samma sätt och som har samma tanke om den här makten. Då kanske det, och till det kanske det behövs också civil olydnad. Eller så verkar det. Tyder i alla fall verksamheten nu till att det kanske behövs i samhället civil olydnad. Erkki, du säger att media också har makt. Jo, vi har nog mycket makt. Ni har det? Jo. Vad gör ni med det? Ja, vi förklarar bort det på bästa sätt. Vi har makt. Det finns ju många liksom sådana praktiska yrkesregler och yrkesetik, tycker jag. Jag tycker att det fungerar ganska bra, men naturligtvis är det så att vi ibland inser att vi har liksom oftast, och för mig själv personligen, så har det varit efter att ha jobbat 32 år i branschen, så har jag insett att under årens lopp så är också, jag vet att jag kommer att hjälpa många människor riktigt på individplanet. Så har jag varit med om att känna att den där människans liv tog en annan vändning i och med att vi sammanfattar hans eller hennes liv och publicerar det. Men jag vet också att jag har skadat människan. Så på det sättet förhåller jag mig särskilt just nu ganska ödmjuk till den här makten som vi har. Det som jag tycker att jag skulle vilja vara med om, så kanske lite det som Patrik talar om här, att liksom definiera den här underströmmen, att inte bara liksom uppmuntra människor att gå till den demonstrationen eller gå och göra sig eller nu har du möjlighet att stödja det här, utan att, om jag förstår dig Patrik rätt, det här att kunna göra som analysval som egentligen blir en motkraft. Jag tyckte inte om när min modersmålslärare använde det här ordet, man använder det själv, att bli en motkraft till det som händer i samhället, men det kräver ju Patrik också att vi har en klar bild av vad som så att säga är det, att vi använder vad som är det onda och med vilka livsval vi gör någonting annat. Jag vill påpeka att jag kanske inte berättade bara för att det var en rolig incident det här att gå till banken. Jag är väldigt fundersam över på vilket sätt vi liksom enroleras eller dras in i det här dagens ekonomiska tänkande.
Sverige, på vilket sätt vi liksom blir delat i dag. Ibland så är det ju så här att, att vi får, särskilt nu när det snart kör julhandeln igång, så kommer vi att få signaler från några underliga ekonomister som sitter vid sina terminaler och så får vi liksom direktiv om att nu ska vi konsumera, nu ska vi inte konsumera, nu ska vi spara, nu ska vi göra sig. De här prästerna som hela tiden talar om för oss vad vi ska göra för att vara rätt som människa, skrämmer. Jag vet inte när du ser att jag har sagt att vi ska spara, det måste någon gång på 70-talet. jag brukar, jag vet, jag ska syssla med tidig kristen asketism, det är mycket så här nördiga särintresse. Det är den tidiga klosterrörelsen. Om ni vet någonting om det där, vi kanske inte vet, så var det fanns sådana heroiska figurer som gick ut i öknen och levde där för sig själv i 20 år i något gammalt sport och sen kom det tillbaka och bara heliga människor och så vidare. Men det är inte hela bilden, det är inte hela sanningen. Men det är viktiga. Men verkligheten var den att det fanns så att säga en skala av olika typer av kristen asketism i den här tiden. Från det här så att säga ena änden, alltså, jag menar det fanns det här pelade hos honom kanske högt tal, som människor led på 65 meter högt pelade hela sitt liv. Och sen i andra änden skalan fanns det människor som bodde i städerna och hjälpte sjuka människor. Och så fanns det allting där emellan. Och för oss är det inte helt lätt att förstå vad den där killen på den där spelaren gör. Men i antiken var det fullständigt klart för människorna. Att okej, okay, det där visar på ett annorlunda sätt att leva. Det där visar att det imperium vi lever i, det normala sättet att leva i, det är det enda rätta. Vi kan leva annorlunda. Det var svårt för oss att se den kopplingen. Men orsaken till att antikens människor såg den kopplingen var att det hela den här skalan av asketer fanns där. Ända till snälla tanten på hörnet som hjälpte människor som blev sjuk. Som är en form av askes. Och människor såg kopplingen mellan de här sakerna. Och det, när vi pratar om aktivismen och civil olämnen idag så tror vi börjar tänka på samma sätt. Att de här personerna som utför sina heroiska och extrema handlingar som till exempel att bryta sig in på vapenfabriker och knacka på jaktplan så att det inte går att fungera till exempel. Som människor gör, ja. Att det kanske som har suttit i fängelse för att få betala miljardskadestånd resten av sitt liv för att de har gjort det. De behövs för att, så att säga, andra människor ska se det orättfärdiga, alltså bli uppmärksamma på det här, att det här är i Sverige där man satsar fruktansvärt stora summor på att tillverka mordvapen i stor skala. Men poängen är att om inte finns så att säga mera vardagliga människor som arbetar mot våld, mot vapenindustrin på mindre spektakulära sätt, så är de här bara ensamma röster som ingen riktigt fattar vad de håller på med. Så här finns också så att säga olika möjligheter att försöka leva på ett annat sätt och att så att säga se kopplingarna. Så om vi tar exempel med djur igen, så tror jag att de här som bryr sig in på farmar, så de har en viktig uppgift i att lyfta fram det här och väcka folks medvetande. Men om något ska så att säga ändra, så händer nog mycket, mycket mer av det liksom lunchbordet. Alltså där så att säga vanliga människor bestämmer vad ska jag äta idag. Det är liksom där förändringen måste komma så småningom. Och det är när folk säger att det faktum att min lunchkamrat var vegetarisk lunch idag, det är på något sätt relaterat till de människor som rör sig in på farmen. Det är då som saker förs vidare. Så det är väldigt viktigt att se de här kopplingarna, se att de här sakerna behöver varandra. Du kan inte ha bara den ena sorten. Man behöver liksom hela skalan av aktivism, om vi kallar det på det sättet. Jag skulle inte kunna mer hålla med i det som du just sa. En tanke slog mig, har någon av er sett en film som heter Hästmannen? Det handlar om en svensk man som lever mycket asketiskt och har väldigt fina värden. Och det handlar om hans liv, om ni har möjlighet att se den eller låna den som DVD, titta gärna. Men vad jag skulle berätta om vad som slog mig nu var i den filmen, så där finns en kvinna med i den filmen som är mycket nära vän till hästmannen. Och hon har varit där på gården alltid nu och då hjälpt till sen hon var liten flicka, och då är hon då en vuxen kvinna. Och den här som gör den här dokumentären frågar henne att varför finns det människor som hästmannen? Och så svarar hon till det att hästmannen finns till för att påminna oss andra om vad vi redan har förlorat.
jag tycker det är otroligt fint. Och där är lite det här samma. Att ha hela den där kedjan och alla pusselbitar behöver varandra för att vi ska kunna få den där helheten att bli någorlunda fin. Om vi tänker en sån där kedja, vilket, så att jag sätter in medias roll där. Media vill ju fokusera på de här stora, de mer dramatiska händelserna. Där gör man en uppgift att lyfta fram, så att säga, den extrema positionen. Och inte så mycket den där vardagslunchens grej. Men var skulle ni dra gränsen? När går någon för långt i den här kedjan? Liksom, var går gränsen för när civil olydnad blir någonting annat? Man skulle aldrig till exempel kalla Breiviks utöver då för civil olydnad för att han ville ändra samhället ett visst håll. Tankar kring det här, liksom, när, alltså, asketen 65 meter, när är det för högt? Jag vet inte om man skulle kunna svara på det. Alltså i civil olydnads tradition så är icke-våldstraditionen väldigt stark. Och det är ett sätt att svara på den frågan. Därför att besluta med Breivik. Men annars så ser jag inte att vi skulle kunna säga på något allmänt plan, jag menar vad som krävs beroende på vad det är frågan som behövs lyftas fram. Media komplicerar ju det här väldigt mycket, för det gör ju att de här personerna som sysslar med spektrum, alltså I kid you not, Simon Stiliten på sin PR, han var sin tids superstjärna, han bodde i Syrien och i Rom så kunde man köpa miniatyrstatuetter på riktigt. Det var precis på det här sättet. Det fanns liksom en sån här kommersiell logik som så spred kunskapen redan då. Men idag är det ju så otroligt mycket starkare. Det är inte bara liksom, media som såna här snälla journalister, utan det är liksom den vinstdrivna media som finns där. Där så att säga, aktivister måste liksom, så att säga, delvis välja att spela på fiendens villkor för att kunna liksom, slå igenom. Så jag tror att vägen vidare här är att försöka hitta sätt att komma runt medias makt. Jag tänker att hitta alternativa kanaler. Nu lever vi fortfarande, det håller tyvärr på att stängas där fönster, men internet har varit ett fönster där det har funnits alternativa kanaler. Tyvärr håller Facebook på det här att stänga av alla liksom, alternativa spridningskanaler så man kan styra det igen. Men jag menar, refererade folk kan aldrig stoppas. Så att det kanske kommer upp nya. Och det är en väldigt viktig del av all form av påverkningsarbete, att hitta andra sätt att påverka människor liksom, i en större skala än de här som så att säga, är starkt kontrollerade av de krafter som man ska motarbeta. Jag tror också att det är viktigt att det går liksom den andra vägen. Just den här kedjan som jag beskriver här, att också de som är aktivister har den här medvetenheten om att de har hemma någonstans. Det blir ju också väldigt lätt, och det finns ju människor som är, för att säga det folkligt, proffskrottare. Och som det är som bara det finns händer någonting så är man där. Och där tycker jag att det är viktigt med den här förankringen och kanske också den här respekten i båda riktningarna. Att någon väljer bara att äta vegetariskt och någon annan är ute om nätterna och filmar på folks laborator. Och det har väl kanske också det här med en förändrad livsstil, så det är nog en sak som de minst snälla medierna som de flesta nog är, så det är att jag har hittat ett annat sätt att leva, det har en stor genomslagskraft nog, det räknas liksom till de här nyhetskriterierna för vad som är en god jotto när vi har möten 9.00 på min redaktion, att någon har hittat ett nytt sätt att leva och det funkar, så det är liksom, för att uttrycka det kristet, ett bra vittnesbörd. Min följande uttalande är helt baserat på personlig åsikt och jag kan inte på något vis liksom binda det till någon vetenskaplig grej, men jag anser att civil olydnad måste alltid vara baserat på icke-våld. Med förstörande så är jag inte av samma åsikt i det fallet att då det gäller, du nämnde om den här ekonomiska vinsten, att man inte får förstöra någons inkomstkälla. Men då någons inkomstkälla är i den högre grad baserad på åsamkande av lidande, som till exempel då i viss djurhållning det är. Så det är ju just det man vill med den här civila olydnaden påverka i
biolema ni kan komma åt den på lagliga grunder. Ja, så det är min ställning till den frågan. Du kan Birgitta alltid trösta dig med som min kollega skulle hålla ett föredrag och börja med att statuera på framtida forskning baserad undervisning. Jag tror också alltså, traditionellt sett så är det ju handlar om att motarbeta staten. Men som vi redan har varit in på, men det kanske är värt att liksom säga lite mer om det, så har världen förändrats på den punkten också. Alltså, det är en sån här underlig paradoxal utveckling som har skett de senaste 50 åren eller något sånt. Du sa att det aldrig funnits så mycket lagstiftning när det gäller djur. Det gäller alla andra former av lagstiftning också, så det har aldrig funnits så mycket lagstiftning. Alltså idén att staten ska kontrollera varenda aspekt av våra liv. Det är liksom en sån här sak som har kommit väldigt starkt och mer och mer och mer och mer. Det är den ena verkligheten, alltså staten så att säga, som hela tiden strävar efter att kontrollera mer av våra liv. Det andra är just det som vi säger att staten har inte mer än en liksom ensamma position i toppen av hierarkin som den hade en gång. Utan staten är mer liksom som en aktör med väldigt många andra starka maktintressen som kommersiella intressen oftast. Och det betyder att det är ganska självklart att vi måste också så att säga, omdefiniera civilbolydnadsbegreppet. För annars skulle det bli liksom som att vi skulle bara hacka på den ena. Så kanske ibland inte alls är det största problemet. Utan, det finns så att säga, överstatliga organ. Jag menar väldigt mycket av aktivismen sedan 90-talet framåt har ju riktats just mot WTO, IMF, de här överstatliga organisationerna. Men också så här multinationella företag och så vidare. Och då är det ju, jag menar, just det här att attackera liksom deras egendom och deras förmåga att göra vinst är ju det som gör ont för dem så att säga. Det är det enda. De flesta stora företag har ju bara så att säga syftet att göra vinst. Så att om man på något vis ska komma åt dem så är det via det på något sätt. Antingen genom att boykotta eller förstöra deras brand på något sätt. Eller så konkret genom att förstöra någonting. Men det är klart, all form av sån här aktivism så måste man ju se vilka risker som involverar att det kan slå tillbaka. Liksom. Att, det krävs mycket urskiljning som de gamla asketerna och ägenterna kallade för att kunna veta vilka handlingar som är värda att göra. Även om man har ett socialt gott syfte. Jag menar just de här revflickorna som de kallar sig till. Det slog tillbaka just på grund av den kritik som du ser lyfta fram också. Att jag menar det här djuren har varit svårast av det här att klara sig naturligt. Och sen har man då ändrat sig att det är där filmade i nästa generation så att säga, som är mycket bättre på det sättet. För det väcker uppmärksamhet och utan att det ska vara djuren. Sen tycker jag att det också är så här att den här liksom bildningsbakgrunden för civilolydnad är helt annorlunda. Bara under den tid som jag har jobbat som journalist så har vi ju som medier, vi tog mycket allvarligare på olika slags protester och också civilolydnad. För när jag började den här branschen, då var det så att varenda människa som gick omkring med en namnlista hade rätt. Och vi stödde den här människan och lyfte fram den. Och om man vill se på en utveckling så har man då liksom dels det här direkta tillslaget också för att man känner sig själv maktlös. Mm. Sen när det kommer liksom tekniska grejer som gör att okej, man behöver inte gå dit och söndra någon eller släppa ut något djur. Man kan gå dit och filma och man kan säga att vi gör ingen skada, vi visar bara hur det är. Det tredje steget, kanske 3.0, så är sen när man själv samlar på sig så mycket information att man också kan peka på alternativ. Det har jag sett i mitt eget lokalsamhälle där när jag började jobba på Borgobladet för många år sedan så det enda så att säga, en vanlig människa kunde göra så var att sätta en ingress på ett vitt papper och sen massa streck där man kunde skriva namn. Idag så, och det förmedlar vi då att de här människorna är väldigt ledsna på kommunens tjejören och på fullmäktige för att här kommer en soptipp. Men idag, 30 år senare, så är ju människor, och jag har sett det här faktiskt konkret, att människor lämnar in på DVD eller sådana tjocka mappar liksom, där de utarbetar själv ett alternativ till. Man behöver inte göra den här soptippen så här, för att titta så här har de gjort det i Holland. Och människor har själv den här bildningen att skapa och också presentera alternativ. Så det är kanske liksom också en utveckling, det här att vi är mycket mer kunniga på att egentligen lägga fram förslag så att vi aldrig behöver ta till liksom den här typen av anslag och attacker. Mm. Kunde det här vara en framtida utmaning? Liksom
Om vi utgår från det som du Erkki säger nu att liksom vårt samhälle, vårt utbildningsväsen har producerat väldigt mycket kompetenta människor överallt idag. Staten suger inte upp de bästa och vassaste knivarna i lådan. Universiteten gör det inte kanske längre heller. Utan var samlas de bravigaste människorna idag? Jo, förstås i ekonomimakten och liksom den sfären. Så det kunde vara en framtida civil olydnad, liksom att vägra gå med sin kompetens och välja var man sätter in sin kompetens. Exempelvis för att kunna, så att säga, man behöver inte lita på kommunens elingenjör utan du kommer med något annat. Var är framtiden som civil olydnad runt hörnet? Det var någon som tog upp av er här för tiden att det har ändrat på 20-30 år, det är helt olika saker. Var är den nu? Och vart är det på väg? Var är utmaningarna? Patrik, siar en. Ja, absolut. Bra att du har läst på. Alltså, tyvärr ingenting nytt. Men det som vi måste göra är liksom lösgöra oss ur individualismens fångenskap. För individualismen, okej, jag kan ta hela historien, men idén att vi är framförallt enskilda individer. Det har många rötter, men har åtminstone den funktionen att göra nästan allt seriöst politiskt arbete omöjligt. Alltså, den här moderna kulturen som jag har haft sedan 80-talet, som jag har mött till exempel, och ni som är yngre än mig, alla är helt och hållet formade av tanken att det är jag själv som ska göra saker. På det sättet, med sådana människor får vi ingenting gjort. Vi kan aldrig ändra någonting. Så att, det är liksom, förarbete för oberoende vad vi vill göra är att börja bygga gemenskaper som står för någonting. För det är bara så som någonting kan hända. Alltså, jag menar, alla de privata beslut jag tar som individ, så de sugs upp av det kapitalistiska systemet och säger att jaha, du tycker om ekologiskt producerade kläder. Varsågod, köp den här. Och så är liksom all radikalitet borta ur det. Men om vi skapar en gemenskap som börjar liksom fundera på hur lever vi, hur får vi vår mat tillsammans, vi är i den här lilla gemenskapen, då har vi börjat ändra någonting. Så att få i kontakt med andra liknande gemenskaper runt om i världen eller runt i vårt samhälle, och på det sättet så skapar vi så småningom. Alltså vanlig, traditionellt, i politisk tradition så kallar man om att prata om att man måste organisera människorna. Men som teolog, och eftersom ni är mycket religiösa människor här, så är det liksom så traditionellt församlingsarbete. Det vill säga att bygga upp den här gemenskapen först som står för någonting. Och som är medveten om att den står för någonting. Det här är liksom den aktivism som behövs för att någonting överhuvudtaget ska komma till stånd. Om vi vill förstå varför politiken ser ut som den gör idag, där liksom det är absolut ingen annan skillnad på de stora partierna än att det är olika färger och logotyper och olika människor som står för det. Det är just det här. De är bara liksom designade för att fånga upp individer i valbåset. De har inte den här gemenskapen med som står för, vilket speciellt på vänstersidan en gång har. Så där är framtidens aktivism, om det ska finnas någon framtid för aktivismen. Sen det här fast i uttryck i praktiken. Men jag tror på liksom konkret kroppsliga saker. Alltså internet är bra till allt möjligt, men inte för att organisera sig. Tyvärr. Det kan behövas där också. Vi måste träffas bara tillsammans och vi är tillsammans och vi inspirerar tillsammans och så här. Det är liksom så här. Så att samlas ihop och snart kommer det att uppfattas som subversivt att träffas och dricka kaffe. Om vi inte har med mobiltelefoner och sånt. Så, ja. Där. Men jag ska fråga dig. Har du någon bild av liksom på vilket sätt man blir subversiv eller på vilket sätt man liksom ställer sig emot samhället genom att göra det här? Säg någon bild som du kommer för dig när du säger så här. Jag är inte riktigt säker på att jag vet vad du är ute efter, men om jag fortsätter på den sista tråd jag har som knyter an till den, hur det skulle kunna se ut, så tror jag att vi måste få någon slags teknikrevolt till stånd. Alltså, tekniken har liksom fört oss förlåt. Teknik är bra och det är kul, jag tycker om teknologi så här. Men jag tänker mig att framtidens aktivister eller personer som vill vara alternativa eller vill göra något annorlunda, så de kommer att utmärka sig av att de förhåller sig jättekritiskt till ny teknik. Jag tror det. Alltså, jag tror att vi kommer snart känna igen aktivister för att de inte har hörlurar i öronen på stan. För att de vill inte vara inne i den där bubbelvärlden som man skapar om sig själv, utan man vill vara närvarande i verkligheten som den finns. Så, sådana saker. Men där har jag nog liksom, jag menar,
När jag var ung så brukade jag cykla till flygplatsen. Jag hade först att skriva upp register när man var flygplan. Och innan det kom, så när det hade jag redan i mitt bok. Och sen trodde jag liksom länge att jag är den enda konstiga människan som har det här intresset. Och sen liksom den här tekniska informationsrevolutionen kom, så har jag hittat tusentals människor som sysslar med detta. Och på tiotals områden där jag har tyckt att jag är den enda idioten och nörden som är fascinerad av just det här, så hittar jag ständigt nya människor. Och ändå gör jag det på att det är rätt. Men sen samtidigt så har vi väldigt goda möjligheter idag att hitta andra människor som vill ändra sitt liv på samma sätt som vi. Nej, Patrik. Jag kan tydliga bara en sak. Kort. För det är precis som jag frågar. Alltså, tekniken är inte ond. Det var inte så min poäng. Utan det som man måste ta kontroll över är liksom de aspekter där tekniken styr oss. Och får oss, istället för att du har ett intresse av att skriva upp nummer på telefonen på flygplan och hitta andra som gör det, så skapas det liksom en teknologi som får dig att nu ska du vara intresserad av det här. Och det är det vi har. Alltså, pekplattor, det fanns inget behov för det. Det var en produkt som man sen efteråt man skapar ett behov av, så att alla människor nu behöver den här saken. Det styr, det är kontroll. Det är den sortens det är det som vi måste bli medvetna om och hitta sätt att lösgöra oss från. Nu Birgitta, lite moderera här inne mellan, du sa att makten finns här och Patrik liksom vet, liksom det problemet att alla har makten där. Får jag lite reaktioner? Det är just det som jag tänker. Ja, väldigt bra, visst tycker jag också. Yes. Jag håller delvis fullständigt med dig. Det var ju en jävla. Hur ska man moderera med sån här liksom, som har hela kedjan på asketerna där och alla är gäst? På så sätt att individualismen som den är idag så fungerar inte, utan den slugs upp av kapitalismen. Det håller jag fullständigt med om. En rättsvetare, amerikansk rättsvetare som heter Gary Francione, talar om att vi alla lider mer eller mindre moralisk schizofreni. Och med det menar han det att vi inte har ett ansvar sammanbundet med vår individualism. Med andra ord att vi har tappat den moraliska plattformen var vi står på. Och individualism betyder inte ansvar, man bär ansvar. Och han jämför då, i och med att han är en djurrättighetskämpare eller advokat för det synsättet, så talar han om, han ger som exempel det att man med biffen på tallriken samtidigt talar om att hur hemskt man håller de här djurerna eller hur de borde hållas. Och det är det som man kallar för den här moraliska schizofrenin. Jag tycker att individualism är väldigt viktig om och när vi får det sammanbundet med det ansvar som det innebär. Att man verkligen bär ansvar för den makten man har här, för de tankar man har och för det beteende som man visar, som är baserat då på den moral eller etik som man. Erkki vill säga något. Ja, jag ser nog för mig själv liksom en sån här vision, och jag fastän lite käbblar med dig Patrik här, så håller jag med dig nog i grunden att jag nog själv önskar att liksom se sådana här kommuniteter på nytt som ställer sig utanför det samhälle som definieras av ekonomi, ett slags liksom vardagskloster eller något sånt här, där vi liksom lever helt vårt vardagliga liv, men där vi många sammanhang liksom ställer oss utanför en viss sån här mainstream eller utanför en sån här viss självklar definition av hur samhället fungerar och vem vi är som människor. Jag kommer från en liten församling i Borgå som för något år sedan satsade på mathjälp, och det har varit en otrolig lektion att gå dit och se liksom det här, hur man har satt upp ett system för att helt enkelt ta det överflöde som finns i de närmaste livsmedelsfabrikerna, mejerierna, butikerna i trakten, så upp en liten enkel kedja för hur man ska göra det här, och liksom upp till 100 människor står utanför och köar som
En del för att de är snåla naturligtvis och bara pengar, andra för att de inte har mat för dagen. Verkligt tragiska historier. De som jobbar där är sådana som själva har stått i den där köen för något år sedan. Och nu är vi och hjälper andra. Man gömmer undan saxar och knivar och vassa föremål så att inte knarkarna ska få ha möjlighet att ställa till med några allvarligare grejer. Ofta har jag gått dit med min senior journalistlön och det har funnits mat åt mig också. Och ibland har jag känt mig generad för att jag går hem från fattighjälten liksom och bär par jordbackar liksom som inte var avsedda för mig utan som var avsedda för de fattiga. Och jag har liksom insett hur det här är ett djur som liksom rullar på helt utanför det här välfärdsmaskineriet, utanför det här, den här ekonomiska liksom, där allt ska ha en potential och allt ska vara economically viable som det heter. Det här är ett långt hopp nu, men jag påminner på något sätt här gärna om att när Hitler ville börja utrota judegettorna så började han förklara att de här gettorna de är ekonomiskt livskraftiga. Ibland så tänker jag att vi är liksom i dagens värld inne i samma sak, att vi håller på att definiera vissa sådana här samhällssektorer att icke livskraftig. Och där tycker jag att det är en otroligt bra sak att kunna säga att människor kan mitt i det här samhället där vi lever och där vi liksom kör livsmedel till avsättningsplatsen ofta bara på grund av någon lagparagraf, inte för att det är dålig mat. Att om vi liksom hittar vår roll i det här så gör vi otroligt viktiga och nödvändiga och lärorika saker. Underbart slutord för den här sessionen. Jag blir helt mållös. Och det är min uppgift att bli det också. För nu är det er tur. Var ligger era djupaste brännande frågor just nu? Varsågod. Jag heter Jonas, ekonomistuderande och jag försöker tänka ut ur det perspektivet och den här liksom fundering som jag själv inte har fått något svar på riktigt, det är mer av en fråga än en påstående. Och jag just kan till exempel kopplas med det här med pälsnäringen. Om jag har förstått det rätt så är det ungefär så att vi har 80% av skatteintäkterna kommer från pälsnäringen och den business, och skulle man till exempel stänga det här så skulle man ju i princip döda helt by eller stad vad det är. Då tycker jag liksom att då blir det ju igen en helt annan moralisk fråga, att om man tänker på djurrättigheter, men vad är det med liksom få hjälp av staten genom de skattemedel som används och så vidare, och det här kan tas sen till större skalor också nationellt och så vidare. Tänker ni på den här aspekten eller ja? Birgitta? Alltså, varje inkomst är ju skyddat ursvarigen från rättsligt synvinkel. Det är ju skyddat genom vår grundlag. Så att staten kan inte egentligen med stöd av grundlagen så ska hitta till sådana åtgärder som skulle helt och hållet slopa en inkomstmöjlighet. Men det finns andra sätt som brant att göra det på. Jag vet inte exakt hur det är i Nykarleby, men jag vet att av pälsdjursnäringen som det mesta sker i Österbotten till 98%, om jag minns rätt, 96 eller 98%, så är det en sidobusiness. Så det är en sidoinkomstkälla för de flesta. Jag kan inte gå in på det här, det skulle bli för lång diskussion om vi skulle gå in på det, hur man skulle kunna göra det, men som en tanke till det så vill jag säga den här Hackens ledare för Institutet för framtidsforskning, han sa på vetenskapsdagarna väldigt bra att alltid, all business som är grundat på så att säga fel grunder, är det då moraliskt fel eller rättsligt fel grunder, så möter sin ända. Men det bästa med sån verksamhet är det att när det möter sin ända så blir det till någonting mer än vad det var. Och han gav som exempel till exempel Nokia eller den businessen är mer utan de där telefonerna än vad det var med.
Joo, jag ska gärna vilja kommentera det här. För att första gången i mitt liv som jag var på en pälsfans Weinkar och i Kovjoki. Om man är från trakten så vet ni vad det var. Och där så var de helt öppna med det här med hur de jobbade. De sa att jag har varit skåd att hålla lite birrpäls. Så får vi ut och då hade de tre villakor rörade på en kärra. Så tog man upp, gick man igenom den där, ett hus med de burarna och tog upp en rev i gången och stoppade en elektrod fram på nosen och stoppade en annan lyft på svansen och stoppade i bak. Så tryckte man på en pedal och så fick reven en stöt och sa kvick och så var den borta. Jag följde med det där och så kastade man de där varma djuren på en vagn och när man har tömt hela det där huset eller den där buren på en, kanske en halvtimme så får man ha pälsen och man drog man av pälsen sådär som man drar en strupp av foten och så låg de där nakna kadaverna där sen. Och ändå kom jag hem där och tänkte att det här är människors jobb. Det här är människors jobb. Och det där skulle jag vilja koppla till det här att sån här liksom kanske man inte löser med liksom göra någonting, någon sån här ensaksgrej där på farmen. Utan det kanske just var vad det Birgitta och Patrik har sagt här. Att det är en långsam förändring där man till sist gör någonting annat av den här verksamheten. Och hjälpa människor att hitta någonting annat. De som motarbetar det samarbetar liksom på olika plan. Så det är inte alls liksom enkla frågor det här. Och ibland så frågar jag också att det är det här med civilolydnad och attacker liksom bara ett enkelt sätt att göra något men själva den här processen är mycket längre. Det är mycket svårare att upprätta den där kedjan jag pratade om än att göra en enskild grej där. Och problemet är, jag menar, pälsar är ganska outmodemässigt idag, men sen plötsligt kommer en massa kineser inte ha pälsarna. Och vad gör det liksom? Det är alltså förbannelsen med det globala perspektivet som inte vi kommer åt hur lätt som helst. Vem vill ha päls? Inte jag. Jag har inte lyft på handen, men det var säkert för någon annan. Jag vill säga poängen med den där saken. Jag tycker att det perspektivet man kan ändå komma ihåg är att om de av oss som ser moraliska problem i pälsindustrin har någonting att komma med, så de personer som har mest att vinna på att sluta att pälsnäringen försvinner är ju pälsfarmarna. Pälsfarmarna. Det är ett viktigt perspektiv också. Alltså, när det gäller så här, om vi kan argumentera för att det här är moraliskt problematiskt, du blir en bättre människa, du får ett bättre liv om du slutar med det här. Så det är den personen som har mest att vinna på det här. Och det här måste lyckas kommunicera, så att det finns större värden i livet än ekonomiska. Vilket, när vi tänker på saker, är det självklart. Men vårt samhälle är uppställt på det sättet så att vi hela tiden ska glömma bort det. Så där igen ser du kopplingen till den här enskilda sakfrågan. Alltid är kopplat till den stora samhällsfrågan, hur ser vårt samhälle ut. Sen, där bak. Varsågod. Jo, jag läste senast idag på min Facebook så har jag en nyhetsflöde om olika nyheter som händer i våra nordiska länder till exempel. Och i Sverige så har de ett lagförslag som är på gång att polisen så ska få läsa vad FRA som övervakas då på internet. Så det är på gång att polisen i Sverige ska börja läsa vad FRA övervakar. Och sådär. Och som det har varit lite tidigare med sådana här grejer så borde det vara en tidsfråga också innan det kommer till Finland. Också att det diskuteras i redan nu också att det här är någonting. Alltså FRA, fast i finsk version, att det är på gång också. Och vad tycker ni om den här utvecklingen? Finns det
panelisterna? Panelister, uppfattar ni kommentaren, frågan? Nu återgår jag till lokalen igen. Jag tycks när jag länkar efter sig varje två gånger. Som var vi där och hade ett projekt. Den mest tuffa intervjun som vi gjorde med stadsdirektören så var hur han kunde vara med och bygga upp ett sånt övervakningssamhälle i Karleby. De tänkte nämligen sätta upp en kamera på torget och visa i nät-TV:n som gick på torget. Och det tyckte vi att var oerhört liksom skrämmande då. För er som har varit med något decennium så har varit otroligt medvetna om att övervakningssamhället på kommande. Och idag så delar vi med oss fullständigt av precis allt vad vi tänker och känner så det kan avlyssnas både i Sverige och i USA och var som helst. Och det här är nog en, har jag också tänkt att det är den andra utmaningen för oss, att kanske lite som Patrik säger, att ställa oss också utanför detta liksom informationshelvete som vi med öppna ögon håller på att be oss in i frivilligt. Nu talar du om vad man gör liksom mot vår vilja, men vi vill bara dela med oss mer av WhatsApp, liksom, nya sociala medier där vi berättar precis allt vad vi tänker, precis allt vad vi gör. Och det är skrämmande också hur man har liksom spelat på vår nyfikenhet och på vårt behov av information. Att liksom om vi bara googlar så får vi den informationen, men samtidigt är det någon som vet precis allt om oss. Så att vara alternativ också. Jag har många gånger funderat, när ska jag ta beslutet? Aldrig mer än Google. Tillbaka till nationalencyklopedin i vardagsrummet. Jag tror att det viktiga som vi speciellt som nordbor bör ta till oss av det här som jag tror att de flesta av oss är medvetna om men vill helst inte tänka på är just att vi måste så att säga skakas lös ur den här trevliga illusionen om att staten är vår vän. det var väl så en gång i Norden. Staten hade väldigt goda intentioner och vill skapa ett gott samhälle och så här. Men den tiden är förbi. Nu handlar det om att man vill kontrollera befolkningen. Så har staten alltid vad gör. Och det är tillbaka till business as usual. Och vi måste liksom inse det och fundera vad vi har för lojalitet. Det är en speciellt brännande fråga från kristna som anses vara medborgare av ett annat rike. Men ja, frågan är verklig. Alltså, vad accepterar vi? Hur mycket kontroll accepterar vi att utsättas för? Antagligen finns det inte en viktigare fråga för oss i vår tid. Jag delar din oro för det att det mest oroväckande i det som du la fram är det att din folk reagerar. Och det skulle jag vilja sammanfläta igen en gång till den där makten som vi har här och var den verkliga makten finns. Men sen samtidigt det som Patrik sa om det, att vi behöver igen den där gruppen så att söka likasinnade som är en del av som du gör. Ja, jag kan börja om den där. Tack för det här svaret, det var intressant att höra. Jag tänkte att så, det som är fascinerande mest, det kanske inte heller att också vanligt folk är, men vi har ju alla ett ansvar, klart. Men också den här oron att till exempel att i huvudsak då är något man skriver om USA, så visst det finns mycket så här USA hat idag så här, men att det liksom inte förklaras i detalj, att man behandlar ändå i media allmänheten, så det är som ingenting ska hända för att USA är en demokrati, men det är demokrati där presidenten får avrätta liksom misstänkta extremister utan rätt. Så för mig är det så här, det går inte på. USA är ingen demokrati, det är en fascistisk regim. Ja. Och det är något som folk kanske ens, så det låter konstigt att säga, men det är ett faktum. Övervakning, rättsprocessen är liksom borttaget. Och det här är något, vill jag bara avsluta, jag har ingen fråga med det, men det här är något som kommer att komma med EU också. Och det kommer att komma vare sig vi vill se det eller inte se det. Och vi bara får det sagt här. Nu är det sagt, får jag fråga här? Ja, jag undrar, du säger att... Vem är du? Hej, jag heter Sandra. Nej, men jag tror du sa, när du säger, vem är du? Okej, Sandra, men du är... Patrik, okay. Ja, när du säger att staten inte är intresserad av att skapa ett gott samhälle utan bara att övervaka, vad grundar du det på?
har inte hört vad våra politiker säger. Vad är det de strävar efter? Vi ska vara effektiva, vi ska vara konkurrenskraftiga. Det är viktigt att upprätthålla nationens konkurrenskraft. På vilket sätt är det relevant för oss? Det handlar ju om dem och deras kompisar som har mycket aktier och så vidare. Hör vad ni säger. Sen finns det ju retorik om att vi försvarar svara välfärdsstaten och så vidare. Men det är ju retorik. Så och lyssna på vad de säger och skriva vad de gör. Alltså, när man privatiserar universitet och liknande, det finns ju någon forskning eller något liknande som skulle tyda på att någonting blir bättre av det. Alltså att forskningen skulle bli bättre, att universitetet skulle bli bättre, att sjukvården och skolor skulle bli bättre av det privatiserat. Tvärtom, all forskning visar på motsatsen. Man genomför det för att det gagnar eliten för deras kompisar. Så är det. Ja, men man måste bara öppna ögonen och sluta tro att allting är enkelt. Så jag ser, alltså jag menar, staten är en komplex apparat. Den gör också mycket fina saker. Jag kommer rakt från sjukhuset där sonvårdar, så jag är liksom lätt av här i staten. Det är väldigt lätt när man börjar kritisera saker och ting, att man gör sådana svartvit. Det är att ja, lite så som du gjorde här, jag vill bara ta det som grejer. Att bara för att det finns en ond lag så betyder det inte att vi kan avfärda som fascism och säga att det är ont. Det är att göra det enkelt för oss. Vi måste se vad det är vi kritiserar och vilka saker. För det är inte... konspirationsteoretikerna har inte rätt. De har halvvägs rätt för att se om någonting är fel. Men i verkligheten så det mesta av politiken är rått. Det är krafter som inte vet vad de sysslar med och olika grupper som arbetar mot varandra och så vidare. Och vissa av de sakerna går käpprätt åt skogen, andra försöker göra någonting vettigt och så här blir det. Men vi ska inte liksom tänka att någon har kontroll över någonting och att det är tryggt. Det är viktigt. Ande? Ja, för mig var det i början att om man förstår det rätt att staden på något sätt i sig själv är ogöjd. Har förstått det rätt? Ja, det var för mycket sagt. Det har jag varit påstå. Ja, och visa vad är exakt som det var som det var. Saker. Vi kan inte utgå från staden är en god sak, vi ska den saken. Staden är väldigt mångtydlig sak. Alltså, för att jag tycker att man måste säga att staden i sig känns en god sak. Eftersom Europa blev rektorn så hade det sådana ord som man redan hängde med insatta av Gud. Där att det finns inget överhet som inte är av Gud. Och den som sätter sig emot överheten sätter sig emot Gud. Och överheten är Guds tjänare eller Guds hämnare som är utsatt för att straffa de som gör det onda. Så att jag tycker att ur ett bibliskt perspektiv så måste man hävda att staten i sig själv är någonting gott. Och då säger man några steg som säger någonting annat, så man kan inte garantera att de står i den bibliska traditionen. Nej, men man måste läsa också andra delar än bara det där. Jag ska läsa att jag känns väldigt gärna en annan som är grej att staten i sig själv är någonting ont. Jag brukar känna också i de här matkapsorna. Jag ser det lite på samma sätt att jag har nästan alltid köttprodukter för att ta ett ställningstagande för att det finns en stor skillnad mellan människor och djur. Jag på samma gång ser jag nästan som att jag lite känns för att jag upplever att när en Guds heliga lag gör mig på något sätt passiv, att det finns. Vi har pratat mycket om lyckarna, vi har hört här bekant så vi låter jämföra som här kommer så det man har vi kört upp någon slags, någon liten affinsk och utan varken så här man har vad vi skulle göra, vi har någon slags referensljusaktivitet någonting det var någonting jag mot det och jag var, då vi bekantas bekant, vi låter i andra kontorsidan jag har en och en skutsam så gick de emot dem i timparna för att det visar att det här folket ni gör. Jag tycker det var ett väldigt svårt. Det är en väldigt stor risk för att man inte får man goda med våld eller andra vapen på ett sådant här sätt. Det är väldigt självuppoffrande att låta stå upp för de här. Kan jag, André? Arbetande folk, jag känns det här. Jag känns det här. Att jag upplever att den heliga lagen hindrar mig och gör mig passiv. Jag får inte göra någonting, jag måste stå sig på medan andra gör det här grovjobbet.
Kan vi få kommentarer i form av frågor som riktas till panelen så att panelen kan göra någonting? Och sen den typens diskussioner när ni vill jättegärna säga någonting, kan vi ta vid kaffe. Sen kan vi blir det en fråga nu. Jag kan åtminstone svara på det. Nej, men vi måste lite reda ut det, för att Paulus är inte dum. Han skulle inte säga en sån enkel sak som att staten har allt direkt. Det vore korkat, men Paulus är smart. Paulus poäng är, som du säger, att överheten är insatt av Gud. Men poängen i Nya Testamentet är också att den här samma överheten är uppror. Och det betyder just att när kristna underordnar sig i staten, så det, man måste läsa att det är bara slumpmässigt kapitel 12 och kapitel 13 de sitter ihop. Man måste läsa kapitel 13 som är fortsättning på kapitel 12 där vi handlar om kristen, där står om att kristen kärlek och att älska sin fiende och att det här underordnande handlar om att älska sin fiende, staten i det här fallet för Paulus. Och vi kan inte bara hela titta på Romer 13, det är inte så att Nya Testamentets politiska syn liksom finns enbart i det här kapitlet, utan vi måste också ta in uppenbarelsebokens 13 kapitel också, och vi måste se på vad Jesus säger, och där får vi mycket helare bilder, just den här så att säga, den här bilden som jag citerar Jordan, att vi ska liksom underkasta oss men inte lyda, en ganska bra sammanfattning av helheten. Så ja. Joo, hei, olen Asmus ja Francisista on saanut ekonomistudenamme. Olen ehkä formatiivit ideita, miksi heille on heittänyt meidän Androiden introlta. Se on saanut jo tähän, että jokin liite, että olen tehtävä skillissa. Niin on nyt osuus vaan Florian Kahn. Täällä me meidän juuri on vilkkaa VMR. Man kan definiera det, men det är de som har mest makt i samhället en given stund. Och jag menar, det finns vissa personer i höga politiska ställningar, vissa företagsledare och så vidare, vissa personer kanske inom fack, media och så vidare. I Finland är det ju schysst, de berättar att de träffas då och bestämmer beslut i sina sällskap. För det mesta så ser det inte så öppet. Men även det finns en sån här en elit i samhället. Det är väl ingenting, alltså vad är det som är oklart med det? Det är inte rätt. Så här är bara liksom vänster bild av vänster så att uppfatta som eliten eller statsministern så är det en kungens vidare. Men inte bara rådet. Det var rätt klart. Nej, det är bara också just när kollar liksom bara en inåsning. Vill andra kommentera? Jo, jag tycker det finns en grundläggande drag i samhället som jag är kritisk till, och det är att väldigt mycket liksom värdesätts och definieras och förklaras liksom hur samhället ska utvecklas i ekonomiska termer. Samtidigt vill jag säga att jag tror också på en liksom, att sunt arbeta, att sunt organisera, att bli förmögen på basen av hur man arbetar. Så jag tror att det här är en svår gränsdragning att dra, men det finns liksom idag väldigt mycket manipulation i att definiera vem vi är som människa genom att använda ekonomiska termer, och där är jag kritisk. Sen ska man ha möjligheten att vara företagare, att liksom lyckas med det vad man gör, att planera, sortera, organisera så att man också själv till sist är en förmögen människa. Sen här, sista frågan till en kvinna i livet. Ja, hej, jag heter Julia, jag är rättsuppvärdighetsstuderande. Jag ska fråga så här, varför finns det vissa samhällen mer civiloljande än i andra? Civilolyn är en form av demokrati, en demokratisk samhälle, kunde man säga så. Men jag vet inte om jag sökt på YouTube, så var det en stand-up-komiker som var klädd som liksom, helt traditionellt saudiarabisk outfit, som nyligen gjorde en låt som hette No Woman and No Cry. Var det en låt, No Woman and No Cry. Så
nu finns det liksom olydnad, men jag tror också att det naturligtvis i sådana samhällen som är strängt reglerade och strängt kontrollerade så händer det inte, eller B, så får vi inte veta om det. Det är också det att väldigt mycket civil olydnad handlar om att lyckas komma ut i offentligheten och få sin juttu känd. Jag tror att det finns många i Nordkorea som också på något sätt gör vad de kan. Sen ska jag väl kanske koppla till det här 3.0 som jag sa. Jag tror att väldigt mycket är civilolydnad idag är att fundera ut reella alternativ. Att man inte liksom behöver gå och göra en attack utan att man gör ett bra motförsvar. Jag vet inte heller så mycket om hur det är Saudiarabien, men det är ju även att det mest tydliga exempel på civilolydnad som vi har från nyligen så är ju Egypten och Tunisien och ska vi kalla den arabiska våren. Så det dyker upp på oväntade ställen. Och nästa gång, det kanske dyker upp på Kanoni. Ja, det hänger också ihop med det här som jag sa tidigare. I de västerländska demokratierna har man så att säga oskadliggjort mycket av civilolydnad genom att, så att säga, inkludera det systemet. Så att det finns mer av det här, men det kostar inte så mycket, inte heller så mycket effekt. Medan när man gör någonting i mer totalitär länder så får det större betydelse, men det kostar också mycket mer. Vet ni vad? Mitt glas är tomt. Jag har inte druckit ett enda droppe vatten. Det betyder att jag har haft det väldigt, väldigt spännande med mina panelister här. Jag hoppas att ni har haft det trevligt, tankeväckande. Åtminstone jag sitter väldigt, väldigt engagerad ut. Pannorna är rynkorna och lite sådana här engagemang. Vitsi, jag ska bli en träpojke. Eller någonting annat. Men, tack för det här, för vår del. En väldigt stor applåd till panelisterna. Tack till er för att ni kom, Andreas Forode. Jag ska säga tack till alla jätteduktiga. Så ja, vi har fått mycket att tugga på. Så tusen tack till Patrik och Erkki och Birgitta för att ni kom. Det var jätteintressant att lyssna på er. Och till Mikael. Och vi har en liten gåva, så varså bara komma fram här och överräcka den. Så vill jag passa på här också tacka alla andra som har hjälpt till på olika sätt med att arrangera det här forumet. Speciellt ni som har suttit i arbetsgruppen, så tusen tack till er också. Och tack till er som kom och lyssnade. Utan er skulle det ha varit lite patetiskt. Så nu finns det kaffe där utanför och vi ses där. Thank you.